byxorna? Nej, det behöver jag inte. Varför? Är det där någon ny grej att man ska... Nej, för jag fick ta ett par brallor bara för att polisen stormar in i butiken nu. Jag skulle inte ens ha dessa brallorna egentligen. Ja, så du har... Men vadå, hur gick det till? Jag tog ett par för stora brallor. Du tog ett par för stora byxor? Han betalade. Han du går till kassan och tar bort... Är det något larm på de där byxorna? Eller är de... Nej, det är det inte. Aha. Jag vet inte. Ja, du handlar på second hand alltså. Jag minns inte så mycket från butiken, men så okej. Okay. Ja, Carl då. Vi ska se nu. Ska jag bara ta fram... Fan, det är en hisklig massa papper här kring dig. För det papper gällande mig? Du helt... Vadå? Är du... Vadå? Han talar svenska över. Precis. Då ska vi se här. Ärende F22Q1 NUFT 429. Carl Flink misstänkt för mord. Vadå misstänkt för mord? Är du helt jävla störd i huvudet? Nej, Carl, det är jag inte. Men jag ställer mig frågan, är du det? Nej, det är jag inte. Då säger jag, okej, du har en liten fråga kring det. Carl, skulle du säga att du är en fredlig person med respekt för människors liv? Ja, det skulle jag definitivt säga att jag är. Ja, okej. Är det en människa som har kapacitet att döda? Ja, så det börjar säga på vad det är för tillhörs, vad är det för situation man befinner sig i. Okej. Jag tror vi alla är... Nu pratar vi om dig, inte vi alla. Nej, jag bara menar på vad samma. Att jag tror vi alla är villiga till att mörda. När du uppnår en viss gräns, va? Jaha. Och vad är det för gräns hos dig då? Ja, det kan bara inte jag stå och förklara för dig. Inte? Nej. Låt mig tillägga att du är misstänkt i det här, va? Så jag skulle nog säga att en förklaring ligger till din fördel snarare än en nackdel. Mm. Vad är det för jävla mord? Vad är det mord? Ja, du ska få lite information här då. Under gårdagen på självaste Alla hjärtans dag påträffas en person, en kvinna, död. Hon hittas med alltså revben som sticker ut i kroppen, ingen puls, en rejäl blodpöl i en kraschad helikopter. Ja. Ombord på den helikoptern har Carl Flink befunnit sig. Carl Flink står här idag. Levandes. Ja. Carl Flink säger även att han har varit ombord och mycket väl vet vad det rör sig om för flygtur. Jag är nog fullt medveten om vad det är för flygtur. Ja. Ska jag ta och berätta för dig, va? Ja, varsågod. Det är så, va? Att jag får ett samtal igår. Vänta, och väl... Du skriver det här, va? Tack. Jag har inte kunnat ens kom. Jag fick ett samtal igår. Ja. Om att jag... Någon hade betalt en helikoptertur för mig. På Alla hjärtans dag. Okej. Vem? Alla hjärtans dag. Jag vet, jag fick aldrig reda på vem. Du fick aldrig reda hade på betalt vem? Den. Nej. Hur fick du reda på det? Ja, piloten ringde mig. Okej, som körde helikoptern. Vad hette piloten? Lars! Ursäkta, vad hette han? Lars! Ja, Lars. Lars! Okej, vad är efternamn? Ja, det vet jag inte. Jag frågade för fan inte efter hans efternamn. Nej, okej. Okej. Den här... och vad berättar han för dig då? Ja, någon hade betalt den här turen till mig. Någon hade gett mig en flygtur med fallskärmshoppning och en helikoptertur. Okej. Okay. Så jag får en bild till min telefon. En bild? Där han, Lars, står och han skickar en bild till mig. Här är vi. Så fick han en bild på mig. Det är en helikopter och där är ballonger runt helikoptern. Uh-huh. Mm. Så det jag gör är att jag går ner dit. Och sen tar de dit en tjej.
Som heter Lisa. Vilka är de? Ja, men piloten som arrangerar skitet. Okej, var det bara piloten och kvinnan vid helikoptern? Ja, det var de två. Okej, vilka var på bilden då? Ja, det var ingen på bilden, utan det var bara han. Han Lars tog en bild och skickade till mig på min telefon. Okej. Har vi möjlighet att kunna få ta del av den bilden? Ja. Okej, bra, då ska vi ta den sen. Okej, fortsätt. Ja. Sen kommer Lisa dit. Och vi åker iväg, va? Vi får oss en fall fram. Och sen åker vi en runda till Sandy. Där får vi en historielektion där, va? Ni får, okej, ett ögonblick. Ni får en varsin fallskärm. Ja. Okej. Har du hoppat fallskärm tidigare? Nej. Men vi fick instruktioner på hur man gjorde. Okej. Ni fick instruktioner på hur man gjorde. Såg du när den här fallskärmen packades? Nej, jag fick en väska bara. Okej. Kollade du vad det var i väskan? Nej, det gjorde jag väl för fan inte. Jag förlitar väl mig på det. Så hur vet du då att det inte kommer ut massa strumpor och kalsonger och att det var någons gympapåse som låg i väskan? Ja, det kommer inte ut någonting ifrån den. För det sista jag minns är att jag inte får ut fallskärmen att jag sen vaknar på sjukhuset. Okej. Men var det någon skillnad på din väska och Lisas väska? Ja, men det kommer för fan inte jag ihåg. Såg de likadana ut? Ja, det skulle jag väl säga att de gjorde. Jag vet inte. Jaha. Nej. Okej. Har piloten någon fallskärm? Inte vad jag sa. Hur var han klädd? Som en pilot. Är det en sån klädd? Svarta kläder med gula detaljer och en kaptenhatt. En kaptenhatt. Hur många befann sig i helikoptern? Det var 4 stycken. Okej. Det var piloten, det var du, det var Lisa. Och vem var den fjärde? Ja, det var hon som guiden som pratade om, hon som berättade historien om Sandy och att Ryssland hade försökt invadera genom Sandy. Jaha. Och ja, och intagit Sandy som en slags belägring på 70-talet. Okej. Okay. Ja. Den här guiden, är det någon du känner sedan tidigare? Jag har aldrig träffat henne. Framkom det någon gång vem det var som låg bakom det här paketet under resan? Nej, det gjorde inte. Okej. Kan du, om du tänker efter, finns det någon som är skyldig dig någonting sånt här? Nej, inte vad jag vet. Jag vet inte vem som skulle ens ge mig en sån grej. Nej. Är någon skyldig dig pengar? Nej. Okej. Kvinnorna som var i helikoptern. Ja. Känner du dem? Eller Lisa? Ja, nu gör jag. För vi, nu gör vi. Vi hånglar lite i helikoptern. Ni hånglar lite i helikoptern. Ja, vi hånglar även. Vi stannar till på en båt, va? Och där stod vi och hånglar oss och blev fotograferade. Jaha. Okej. Fick Lisa betalt för att vara ombord? Inte vad jag vet. Inte vad jag vet. Så hela den här uppsättningen då, för det du berättar nu för mig, Carl, det är att någon har alltså betalat pengar för pilot, helikopter, guidad tur, besök på en lyxjakt. Ja. Till dig. Ja. Dessutom så har någon också fått med två bönor då. En som egentligen då sitter där, har ingen relation till dig men börjar hångla med dig. Och sen en guide. Ja. Kan du förklara hur det här helt plötsligt dyker upp i ditt liv? Ja, det inte vet jag. Det var väl någon som ville överraska mig på Alla hjärtans dag, va? Med en helikopter
och en lyxjakt. Ja. Alltså det finns ett väldigt begränsat antal människor, Carl Flink, som har det kapitalresurser att bara bränna på det. Ja, då får du väl fråga dem som har de pengarna. Okej, okay. Känner du någon som har de pengarna? Nej, det gör jag inte. Carl Flink. Tror du att vi är helt jävla dumma? Det är ju inte så att du har vunnit på lotto här, va? Ja, inte fan vet jag vem som har betalt skiten. Inte fan vet du. Någon har ju betalt i alla fall. Någon har betalt det. Ja, du får fråga bolaget som hade helikoptern. Vad för helvete? Om du visste vem det var som hade betalat, vad hade du sagt? Ja, det beror sig på vem du hade varit. Ja. Jobbar du på Outlaws Tuners fortfarande? Mm. Det gör du. Ja. Skulle dina chefer ha betalt det här till dig, tror du? Nej. Nej. För du vet, Carl, hela den här aktiviteten gör ju att vi behöver granska varenda krona kring dig och dina närstående, va? Är du helt jävla dum? Men det här är ingenting. Men så förstår du vad en helikopter kostar. En sån där helikopter som vi hittade kraschat där. Det såg ut att vara en Eurocopter 155 av någon slag. En sån kostar ungefär 90 miljoner kronor och kostar ungefär, jag skulle gissa någonstans mellan 60 och 70 000 per timme. Hur lång var flygturen? En timme ungefär. Ja. En lyxjakt av de typerna som ligger utanför hamnarna här. Ja. De går loss ungefär med en dygnshyra på ungefär 300 000 kronor. Ja. Så det är någon då onekligen som bränner väldigt mycket pengar. Och då undrar jag, varför vill någon bränna de pengarna på Carl Flink? Ja, det får du väl fråga den jäveln som har bränt pengar på mig. Jag tackar väl bara emot. Jag vill för fan aldrig fått åka helikopter innan. Carl? Ja? Du kanske inte minns det, men jag har fraktat dig nästan till en liksäck en helikopter ett par gånger, va? Ja, men det är väl en jävla skillnad. Nej, ja. Men det är en jävla skillnad, va? Ja, just det. Detta var ju en dejt, va? Där jag fick dricka champagne. Just att du hånglade med en snygg brud, va? Ja, ja. Kan det vara så, Carl? Och nu kommer jag spekulera högt för dig här. Så att du hör jävligt tydligt vad du snorar in dig, va? Ja. Kan det vara så att gröna står i skuld till dig? Varför skulle de få för dem att bli? Nej. Alltså, nej. Ja, ju kanske. Kanske. Mm. Ja. Nej, det gör de inte. Det gör de inte, nej. Nej. Jag kommer ihåg det här samtalet som vi hade i häktet här. Mellan dig och Risab och hela den turen. Ja, det är en jävla idiot. Jag ska nacka den jävla Risab. Kan jag tala om för det? Men kan det vara så att det där är någonting bara du säger nu? Men i själva verket så har Risab och hans kompisar precis betalat av den, vad ska man säga, den boten. Men det är så. Mm. Vi kommer ju behöva vända på varenda sten i det här, va? Carl Flink. Vem är det som har dött egentligen? Lisa Isaksson. Är hon död? Ja. Jag hånglar med henne. Och nu är hon död. Ja, just det. Skulle jag och hon skulle giftas. Ni skulle gifta er. Ja. Jag har precis träffat henne. Carl Flink. Mm. Kan det vara så att Lisa sa nej till dig? Och att därför valde du att se till att hennes liv togs. Alltså, vem fan tror du jag är? Jag tror att du är en mördare tills motsatsen är bevisad. Mm. Ja. Berätta om hur det gick till när helikoptern kraschade. Ja, det sista jag minns är att vi är i en helikopter. Ja. Och sen blir det ett jävla liv och jag bara ser kaptenen typ i princip. Är det så som han somnar framme vid det här, va? Och sen börjar hon skrika guiden. Och sen skriker hon hoppa, hoppa, hoppa. Ja, exakt. Och då hoppar vi och sen så börjar jag slita i paraplyt eller fallskärmen. Mm.
Och sen minns jag inte mer. Vart befanns helikoptern då? Ingen aning, vi var hur högt så jag vet inte. Ni var hur högt? Ovanför stan någonstans. Ja. Ovanför stan? Ungefär... Ja, den snurrar ju runt ju. Ja. Den snurrar ju ner mot marken. Ungefär på vilken höjd tappades kontrollen? Det vet jag inte, hur fan ska jag kunna veta det? Gjorde ni något speciellt i helikoptern med när det här hände? Nej, jag satt och drack champagne och hunglade med Lisa. Okej. Okay. Och ni satt bak? Ja. Hur långt satt du från Lisa i helikoptern? Vad sa du? Hur långt? Ja, hoppade du över hennes knä? Eller? Nej. Jag hoppade. Det var två dörr. Hon satt på... Det var en sån här lyxhelikopter. Alltså hon satt ju på ena sidan i en fåtölj. Jag på ena sidan. Ja. Jag hoppade på min sida och sen vet jag inte vad hon fan blev. Nej. Det är inte mitt ansvar. Vad menar du med det? Ja, vad fan hon blev någonstans? Jag får reda mitt egna liv. Okej. När helikoptern eller piloten tappade kontrollen, vad gjorde du då? Du satt och hånglade, sa du. Ja. Ja. Sen började hon skrika i guiden och då fattade jag att det är panik. Då pelt. Kan du berätta hur det här hånglandet gick till? Ja, det började med att jag går igenom och vi drack champagne och sen så tittade hon på mig i mina ögon och så tittade jag tillbaka i hennes ögon och så sa hon så: hallå flink, kom hit och kyss mig din jävel. Jag ska ta dig sen när vi har landat, ska du rida av dig hela natten, sa hon. Vad gjorde du då? Jag fick stund. Ja. Men hoppade du över till hennes sida då och började hångla? Nej, vi sträckte oss mot varma. Så tog jag hennes hand. Ja. Hur mycket väger du? Mm. 75. Vilken sida satt du på i helikoptern? Höger eller vänster? I fältet. Vänster sida. Vänster sida. Ja. Ja, just det. Ja, jag är rädd för att det här hånglandet skulle kunna leda till instabilitetsproblem i helikoptern. Du är bara avundsjuk på att tjejer vill hångla med mig och inte dig. Ja, jag har faktiskt ingen avundsjuka alls i mig. På det sättet. Okej. Så att, och då, berätta om hur helikoptern beter sig i luften. Och vad är det som händer? Det börjar pipa och sen börjar den snurra. Det börjar pipa? Ja, och sen snurrar helikoptern. Sen börjar det snurra? Ja. Och berätta vad som händer då? Ja, då sträcker sig Lisa mot mitt innerlår. Så greppar hon det. Och så säger hon till mig, tittar om i ögonen, säger hon till mig så: flink, jag har alltid tyckt du har varit så jävla snygg. Ja. Alltid drömt om dig, så. Alltid velat ha dig. Ja. Men jag har stått på kö länge nu. Så jag är glad att vi fick den här tiden ihop, så. Då undrar jag, vad är din historia med henne om hon väljer de orden? Ja, det är ingen historia. Är det en gammal klasskompis? Det låter ju onekligen nej. Som sånt. Nej. Hon var sjuk. Nej, hon var en vakt. Eller sjuksyster, tror jag. Jaha. Ja. Sjuksyster. Mm. Ja. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Nej. Men... till syvende och sist så blir ni tvungna att hoppa. Berätta om det. Ja, hon började skrika i guiden, va? Ut, skrek hon. Och då så tog jag Lisa i handen. Så sa jag till henne så här. Tittade jag i ögonen.
så är Lisa. Kommer alltid komma ihåg dig. Din lilla slyna. Och sen uppåt. Okej, så du visste det då att hon skulle dö? Nej, det visste jag väl vad fan inte. För du hör ju hur det låter när du säger sådär, va? Ja, men... Ja. Nej, det visste jag ju inte. Carl, du har en fråga. Ja. Hoppade du ut med en fallskärm, ja eller nej? Ja. Tog du med dig hennes fallskärm ut när du hoppade? Carl, tog du med dig hennes fallskärm ut när du hoppade ur helikoptern? Nej. Nej. Vad var det som gjorde att du valde de orden? Vad är det för någonting? Jag kommer aldrig glömma dig, eller vad du nu sa. Ja, ja, men det var... det var nu... En flygolycka, jag menar vad fan, det är klart som fan att man tror ju att man inte ska överleva. I de orden så har du indikerat på att du vet att du kommer leva, och du vet att hon kommer dö. Nej, det har ju alltså, det har inte med dig att göra. Nej, för när man säger att jag kommer alltid att minnas dig, det betyder att du kommer fortsätta leva, för annars kommer in, alltså det är en implikatur, det är en förutsättning för att ens det där ska kunna gälla. Du kommer fortsätta leva och minnas henne. Och hon kommer sluta leva. Och där har vi i minnet, va? Kan du förklara vad du menar här? Jag vet inte vad jag menar. Jag bara menar på... Jag... Carl. Jag bara menar på... Tjena, det är fint. Att... Hur mår du? Ja, det var trevligt att träffa henne. Det är väl inte mer med dig. Det var trevligt att träffa henne och nu ska hon dö. Nej, det var väl inte det jag menar. Okay. Jag hoppades ju kanske, jag skiter med det för jag bryr mig inte om hon dör eller lever. Mm. Men jag tog ju ett förväl för att jag vet ju inte om jag skulle dö själva. Så det var vad jag sa det för att jag trodde att jag skulle dö, inte hon. Mm. Okej. Okay. Det är olyckligt att det är hon som dör, va? Det är sånt som är sånt som händer. Carl Fink, har du misshandlat kvinnor tidigare? Varför frågar du det? Jag undrar om din allmänna relation till det andra könet. Ja, så det var det med. Det busar på vad man kallar för misshandel. Har du någonting emot eller något agg emot det andra könet? Nej. Nej. De vill ha mig hela tiden. Så det är bara ibland att jag blir irriterad och får flytta på dem, va? För de är efter mig. Hade Lisa irriterat dig någonting? Nej. Nej. Vad var din avsikt med att träffa Lisa under det här förhållandet? Tjena Tom, hur läget? Ja, jag tyckte att hon var fin, va? Så jag tänkte att det är perfekt för att hon och jag får lite egen tid, va? Okay. Och hon ville detta. Hon ville detta. Ja. Hur tätt inpå fick du reda på att den här så kallade mordkompotten eller dejten på Lajtans dag skulle äga rum? När fick du reda på att den här turen skulle äga rum? Ja, en timme innan vi träffades den här. En timme innan? För jag försökte först att ragga på andra tjejer. Va? Vad säger du, Jossan? Jag hade inte Lisa i åtanke från början, utan jag tänkte först att jag ville... Först så tänkte jag att jag ville ha med Kylie. Du vill ha med... Ja, okej. Utveckla det. Du fick reda... Jag vill ha... Ja. Jag får det här samtalet att jag kan komma ner och vi ska resa sån... Vad heter det? Jag ska åka flygballong. Bara tur. Helikopter. Ja. Och då sa jag Kylie på motellet. Och då sa jag till henne. Du ska med mig nu, kärringjävel. Och nu vill inte hon det.
Hon ville inte det, varför då? Det var ju inte för fan till jag. Det vet jag inte du. Nej. Nej. Men Lisa ville. Och nu är Lisa död. Ja. Okej. Okay. Har du några frågor, Carl? Nej. Okej. Okay. Jag tror den första halvtimmen är klar på den första timmen av 6 timmar. Behöver du en paus? Ja, låt oss sänka äta. Ja, men det var en tidsäck. Alltså. Ja, men vi har ju ett mord här på våra händer, Carl. Men det är väl för fan det är jag som har mördat någon. Det är inte du som har mördat någon. Nej. Nej, okej. Okay. Du har inte mördat någon. Nej. Nej, okej. Okay. Vi håller på att utreda just. Ja, vi utreder såklart hela din oskyldighet här också, Carl. Ja, såklart. Kommer ta in alla saker som tyder på att du inte har gjort någonting här. Vart var hennes fallskärm? Ja, det fan vet jag. Jag hade väl inte kolon för att balansa av sina egna jävla prylar. Smiley-krigare eller? Det är inte mitt vans. Jag hade en fallskärm och det var den jag hade koll på. Du hade bara koll på din fallskärm? Mm. Ja. Hur kommer det sig? Ja, för att jag har koll på mina grejer och sen får väl andra ha koll på sina grejer. Blev ni ombedda att ha fallskärmar på er? Ja. Okej. Okay. Vart var hennes fallskärm? Ja, på hennes rygg antagligen. Antagligen, du vet inte. Ja, men jag vet inte. Carl Flink, ja. Slet du av hennes fallskärm? Nej, det gjorde jag inte. Gjorde du inte? Jag kan slita av ditt ansikte snart, din jävel. Okej. Okay. Det är det du tänker göra. Herr golare. Vadå golare? Är du väl fast så passar vad du säger, din jävel? Du lyssnar nu på mig jävligt noga, va? Ja, Carl Flink. Jag vet vad du är för jävla typ, va? Och jag ogillar sådana som dig grovt, va? För du är inte någonting annat än en jävla parasit på det här jävla samhället, va? Ja. Jag gör min beskärda del av detta. Nej, du gör inte ett jävla skit. Yeah. Det enda du gör är att se till att vi måste ha höga skatter i det här jävla landet för att ta hand om idioter som dig. Du har inte bidragit med ett jävla skit. Nej, det har du inte. Det är bra att bulldozerna kom till det här jävla sändet till slut, va? Du är en jävla idiot. Ja, visst. Du kan säga vad du vill. Du kommer aldrig... Jag har mina rättigheter. Jag har rättigheter. Berätta om dem då. Nej. Nej, du har inte ens koll på dem säkert. Jag kan säga så här. Du har både rättigheter och skyldigheter. Vi tar tillvara på dem här. Men det hindrar inte mig från att säga att jag tycker att du är en jävla jubelidiot, va? Ja. Ja, du har haft de här jävla hjärnfingsen av mig. Hade jag fan inte hoppat upp och så ändå. Ja, absolut. Ätet är med ditt ansikte, din gövel. Jag hade gärna... Alltså, jag vet inte, man ska nog inte bråka med folk som är i en annan viktklass här. 75 kilo. Jag väger 169. Det var 65 var han. Ja. Så att, jag vet inte vad du tänkte göra. Men tyvärr har jag ingen myggspray på mig just nu. Så jag kommer inte orka hantera dig utan handfängsel. Ja. Du... Vad fan skattar du åt? Ja, just det. Jag tar och dricker lite snutkaffe här. Ja. Vill du också ha kaffe, Carl? Jag vill ha mat och vatten. Ja, just det. Kan du hämta mat och vatten? Och lite kaffe också. Extra mjölk och grädde. Han vill säkert ta en sån här chai latte. 3 skedar grädde och 2 skedar socker. Chai latte med lite välling vill han ha. Nej, det vill jag inte. Jag har vanligt jävla kaffe. Värmer maten också. Inte det, dricker du det, Carl? Ja, ja. Det är vi har ganska starkt kaffe på station. Ja, det är inget åt att starka grejer, du kan lova det. Ja, just det. Okej. Ja, bra. Nu ska vi se. Stoppa här nu. Medan han är ute här. Har lite grejer jag skulle vilja fråga dig om. Vad fan vill du fråga mig? Olle Stenberg. Vad är det med honom? Vad har hänt med honom? Vad har hänt med honom? Ja, vart igen? Inte fan vet du får ringa och fråga honom. Okej. Är han aktiv i företaget? Vi är alla aktiva i företaget. Alla aktiva i företaget.
Ja. Vet du hur han känner han Rizab? Vad känner han Rizab? Ja. Jag bra kompis. Ja, nej, det brusar på vad som gör när vi känner Rizab och Rizab känner oss, va? Ja, okay. Men det är ju inte för att vi står och snackar och dricker kaffe. Ja, så mycket jag vill säga till honom. Okay. Hur bra känner du Rizab? I mina ögon är han en liten luffan, va, som borde... Ja, jag behöver inte säga det ens. Vad tycker du om Rizabs kompisar då? Jag hatar dem. Du hatar dem? Ja. Ja, då har vi dagens lunch. Ja, servera. Torrmacka med gurka. Ja, men det är väl för fan inte, ja, men det är väl för fan inte någon catering här. Jag hit maten bara för helvete. Ja. En kopp kaffe har vi där. Extra mjölk i den. Ja, halva bra. Koppen är mjölk, halva är kaffe. Och en ljummen vatten. Ja, du får mata honom där. Öppna munnen, Karl. Lägg brickan. Lägg brickan framför mig. Öppna munnen, Karl. Jag ska inte bli matad av dig, din jävla idiot. Gör så här. Lägg lite... Ta ett par längre handfängslar så han kan röra sig och käka. Sätt fast han i en jävla stol. Om du sätter dig så ska jag sätta fast dig i stolen. Så du inte kan rimma. Sätt dig, Karl. Sätt dig ner. Slå dig ner, Karl. Sätt dig ner. Ja, men jag får, kan inte ju. Du får ju ta bort de här. Jag bryter händerna av mig och sätter mig med de här på mig. Karl, sätt dig ner. Karl, sätt dig ner. Du får hjälpa honom. Fan, jag slår ihjäl här, din jävel. Så är du helt jävla, är du helt hjärndöd eller? Vänder dig, Karl. Om du vänder dig, Karl, så hjälper jag dig, Karl. Karl. Hallå! Bra, ena hand finns jag här. Du. Ja, jag bor i Nynäshamn. På stolen. Nynäshamn, boy. Tjena, Kakan! Hur fan är läget? Är du fortfarande sugen? Eller, du, Karl, är fortfarande intresserad av vad Josefin menar med massa jävla smangis? Har du mat för dig, Karl? Jag undrar om hon är arg. Tjena, Åge! Du räcker det här för dig, Karl. Alltså, Bjucka och Flink är... Bara jag äter maten på helvete, din idiot. Karl, fan är det med, alltså? Jep. Karl, ja, Karl. Om du bara tar det lugnt. Sätt inte maten i halsen. Vi vill inte ha någon dödskris här borta. Det lugnt. Ta det lugnt. Ja. Du, det är bara bra. Det är bara bra. Du kommer få äta lunor, du ska stå och glo på mig som någon jävla gam. Ja. Som dig vet man inte vad de gör med besticken eller brickan eller... Ja, jag kan få sätta gaffeln i ögat på dig, vem vet. Du tror den där gaffeln ska skada mig. Vi ger dig metallgaffel, vi är inte dumma. Du, jag lovar dig. Den här gaffeln går att skada dig, men det kan jag säga dig. Jag förstår, Karl. Karl. Jag förstår dig, Karl. Nej, det gör du inte. Du förstår ingenting. Karl. Jag förstår dig, Karl. Karl, jag förstår dig, Karl. Alltså. Bra, så vi fortsätter då. Okej. Vad vet du om Rizab och hans familj? Vad vet jag om Rizab? Jag skiter väl i dem i deras jävla familj. Du skiter i dem? Ja. Men du hatar dem också? Jag gillar inte dem. Nej. Det är inte många jag gillar, Bjuka. Vad är det som ligger till grund för att du hatar dem? Ja. Vad ska jag börja? Ja, för det vi kan börja med att de bor nere i ghetto till att börja med. Ja, vad fan spelar det för roll? Du bor på andra sidan ön. Jag bor i ett civiliserat samhälle. Ja, okej. Okay. Som kallas Paleto. Ja. Och Sandy. Så vilket problem ställer de till för dig då, som inte ens bor i området? Ja, jag gillar inte dem bara. Du gillar jag behöver inte ha någon mer anledning med att jag inte bara gillar dem.
Jag gillar inte hur de går. Okej. Jag gillar inte hur de rör sig. Du gillar inte det, men du. Du valde ordet hat. Det är ett ganska starkt ord. Berätta. Vad har de gjort dig? Sätt dig. Vad har de gjort mig? Ja. Vad har de gjort mig? De har inte gjort någonting mot mig. Nej. Som jag sa, det är många jag inte gillar. Ja, okej. Okay. Det är många som du inte gillar. Jag gillar inga. Det är ingen jag gillar. Ja. Vet du ifall de har haft några interna konflikter, Carl? Det får du väl för fan fråga dem, Bjuka. Ja, men jag frågar dig om det finns några du känner till. Nej, det gör det inte. Du behöver inte fråga mig de frågorna heller, för jag kommer inte svara på någonting, va? Jag vet inte vilket, det enda jag vet om dem är att de har gröna kläder och beter sig som idioter. Okay. Sen vet inte jag mer. Okej, okay. Vad är det de gör som idioter? Ja, du får väl räkna ut själv. Jag menar, de har väl varit här också, så jag menar, det är väl inte jag behöver förklara för dig, va? Ja, just det. De har varit här lika mycket som du ungefär, så vad är det som gör att de är idioter och inte du? Ja, det tänker inte jag svara på. Så du vet? Nej, det vet jag inte. Okej. Varför döljer du någonting du sen i andra meningen? Jag döljer ingenting, kan jag tala om för dig. Carl, varför döljer du något som du sen nekar att du vet? Jag döljer ingenting. Nej. Jag vill ju bara att inte prata med dig om de här grejerna. Varför då? Snutjävel, för du är snut, för helvete. Okej. Ja. Vad spelar det för roll? Vad spelar det för roll? Du har redan kvittrat som en liten fågelunge. Nej, det har jag väl för fan inte gjort. Jag har inte sagt ett jävla, du har inte fått ett skit om mig, din jävla idiot. Jag vet att du är en sån som gärna anmäler brott till polisen. Ha! Du. Du stod och skrek i en cell. Ja, att jag vill göra en anmälan. Och sen när jag berättar för dig att du absolut ska göra den jävla golare, då ångrar du dig. Alltså börja inte med det jävla skitet. Börja alltså, saken är, du såg ju för fan. Du såg ju för helvete att han slog mig. Ja, absolut. I cellen, jag, så jag menar, vadå, du kommer ju anmälas ändå. Det är ju anmälningsplikt. Ja, det är möjligt, va? Men det är också, det måste ju finnas en vilja och smålsen att driva vidare, va? Ja, men det vill jag inte. Det vill du inte. Och det sa jag att jag inte ville. Det vill jag inte. Ja, just det. När han fick det, han stod där. Ja. Carl, du är en liten jävla lort. Det är vad du är, va? Du vänder kappan efter vinden. Ja. Det är klart som fan att du vill att vi skulle syn varenda jävla av dem där, va? För varför skulle du inte vilja det? Jag bryr mig inte vad ni gör. Du säger att du hatar att de bor där. Du hatar att de går på ett visst sätt. Tänk vad bra om vi kunde bura in varenda jävla. Det handlar inte om det. Det handlar om att jag inte gillar dem bara. Och sen kvittar det vad de gör, så gillar inte jag dem. Jaha. Så det kvittar väl alltså om det var det, va? Men ändå har du tid och energi och går inte att hata. Du säger emot dig själv. Så om det är någonting som jag gör, så är det att hata. Och det gör jag på allt. Jaha, okej. Okay. Hatar du Olle Stenberg? Ja, ibland. Hatar du Frank Larsson? Ja, ibland, ja. Vad är det som gör att du hatar honom då? Jag vet inte. Du vet inte? Jag vill inte berätta. Jag tänker inte gå in, sitta här och diskutera det med dig. Tror du Frank hatar dig? Ja, det gör han. Det gör han. Vad är grunden till att du och Frank och Olle och alla ni har funnit varandra? Jag skulle väl kalla det hatkärlek. Hatkärlek? Ja. Berätta om den. Vadå berätta om den? Det är inget att berätta. Vi gillar inte varandra. Men vi har egenskaper som gör väl att vi kanske fungerar bra ihop. Ja. Och vad är det för egenskaper? Ja, till exempel att mecka med bilar. Styla bilar och trimma dem. Det är de enda egenskaperna. Ja, det skulle jag säga att det är. Vad är det, några andra egenskaper du ser som inte jag ser? Ja, möjligtvis är expertis i att utföra vissa typer av rån, mord,
kapacitet att utföra vapenbrott. Ingenting du känner till. Vi har sett en ganska stor ökning av inbrott uppe i Paleta. Är det någonting du känner till? Nej, om det är något jag inte sysslar med så är det sånt små. Jag håller inte på med någon typ av kriminalitet. Men... Vad menar du nu? Jag sa ingenting. Du håller inte på med massa jävla småsa. Vad är det du gör då? Det har ingen betydelse vad jag gör. Jag är en ärlig man. Jag jobbar på Adlo Donors. Och det är det jag gör. Kan du notera det att Karl här, han sysslar inte med några små saker utan som ja, duschlist. Okej. Okay. Och vad ingår inom det sa inte jag. Ja. Vad ingår inom små saker? Nej, jag håller inte det. Alltså, jag tycker det är bara tattare som håller på med inbrott, va. Okay. Och det är bara det jag ville lägga fram. Hur engagerad är du i Paleto som område och hatar det. Du hatar det. Du sa tidigare att du bor i ett civiliserat och bra samhälle i Paleto. Det är ett civiliserat samhälle om man jämför med city. Okay. Ja. Både Sandy och Paleto är bättre ett civiliserat samhälle än city. Vad tycker du då om den inbrottsvåg som har börjat frodas där uppe? Jag kan inte bry mig mindre. Kan inte bry mig mindre. Så länge det inte är Sandy så har jag inga kommentarer på det. Om det vore alltså, lokal då? Men det är väl okej, jag tror jag. Ja, då är det väl en annan sak, va? Ja, vad är det för sak då? Ja, men då är det någon som gör inbrott hos mig, ju. Ja. Det är väl en jävla skillnad, va? Och vad skulle hända om man gjorde inbrott hos dig, då? Ja, jag får väl hoppas på att jag inte är hemma när det händer. Just det. Så vad är din expertis, då? Jag har ingen. Trimma bilar och lackera bilar är min expertis. Varför är du accepterad inom en grupp som Outlaws? För att jag är duktig på att trimma bilar. Vad ser de i dig? Jag är duktig på att trimma bilar, som jag sa till dig. Du är duktig på att trimma bilar. Ja. Och det kan de inte hitta någon annan som kan göra. Nej, inte på min nivå. Okej. Okay. Jag har lång erfarenhet i det, va? Jaha. Berätta hur det går till när man trimmar en bil. Nej, det tänker inte jag redogöra här för mig. Det tänker du inte göra, nej. Okay. Hatar dem och ägnar sig inte åt några små saker. Nej, det har inte jag sagt. Jag menar bara på att jag håller inte på att... Jag håller inte på och tattar, va? Och håller på och gör inbrott, va? Som någon liten tattar hos folk, va? Jag tycker det är ryggraslösa. Det tycker du. Så vad tycker du är bättre då? Ja, det är bättre att ta det man vill ha bara. Ja. Och så gör det framför personen, va? Så de vet vem det är. Ja. Och vad gör du när du inte vill ha det längre? Men det vill jag då slänga då. Som stackars Lisa. Vi tar en kort paus där. Jag tror jag har fått en hel del här. Det har varit väldigt värdefullt. Stackars Lisa. Man bara tar det man vill ha en stund och sen går man i väg till. Ja. Ingen uppfattning för människans liv alls. Karl, kom igen ett par minuter så kommer jag komma tillbaka. Nice. Blir med dig eller ska jag stanna här innan? Nej, låt han sitta själv med sina tankar en stund. Skämmas för vad han har gjort. Hålla koll helt enkelt. Jag skulle vilja att du lägger in de här frekvenserna i korrekt ordning. Däremot kan du strunta i frekvensen vaktbelag i huvudfrekvens. Så alla ut. Ja, just det. Ja. Den här killen, han var en jävla rackare. Nej, han är ganska dum i huvudet. Vi kommer släppa honom om en stund, kommer jag. Ska bara låta hans puls gå upp lite. Ska gå in lite dramatiskt eller? Ja, egentligen det enda som kan få han att bli fälld här, det är om det visar sig i helikopterns flight recorder att
det ska vara bråk ombord eller någonting sånt där. Men då är det svårt att ha det för mord, utan det kommer bli vållande till annars, till flera personers död och sådär. Sen jag kommer ta det vidare via haverikommissionen och se om det framkommer något annat, så finns det egentligen ingenting som knyter an till mordet. Ja, jag förstår det, jag förstår. Ja, just det. Ja, det är ganska lätt under det här. Ja, ja, ja. Det var inte så svårt alls. Nej, absolut, allt det du sa precis. Ja, bra. Kommer gå in här en liten stund. Dramatiskt, dramatiskt. Jaha. Just det. Oh. Ja. Alltså, Carl. Hur står det till i din hjärna just nu? Vad tänker du på? Vad tänker jag på? Ja, vad tänker du på? Ja, att jag vill härifrån. Varför vill du det? För jag vill inte vara på en jävla polisstation. Jag vill avtjäna mitt straff. Okej. Vilket straff då? Ja, det vet jag inte. Nej. Det har jag erkänt innan. Ja, just det. Studerande, vad fan du nu heter. Jean-Marc Sheriff Barre. Vad sa du? Sheriff Barre. Va? Jean-Marc Sheriff Barre. Ja, jag kommer inte ens försöka. Student. Ta reda på vad han ska bli dömd för. Ring hit de poliserna som får ordna det, helt enkelt. Nu alltså. Ja. Så. Carl Flink. Du kommer fortfarande vara misstänkt för det här brottet. Polisen utreder det här under förundersökningen som om det har begåtts ett mord. Men det kan också komma att omrubriceras till vållande till annans död till exempel. Vi kommer begära ut underlag från haverikommissionen, och framkommer några konstigheter där, att det har varit bråk ombord på helikoptern eller att det finns saker som tyder på att det har hänt massa grejer ombord under flygningen, ja då kan det bli riktigt jävla allvarligt. Men det kan också vara som så att det är tekniskt fel, helikoptern har kraschat, och då kommer du frias från alla misstankepunkter. Polisen kommer också utreda bakgrunden till hela den här flygningen. Ja, det skulle jag också vilja veta. Ja, just det. Bra. Och sen tänkte jag bara be dig om en tjänst. Juka, jag har ringt hit kollegan som har ringt hit, kollegan som har koll på vad den här Carl Flink ska bli dämt för, så hon är på väg och hon ska sätta dit han Tack. Sätta rättssystemet på han. Det kan utfärda påföljd, tack. Bra. Du får gå om, jag vet inte, jag vill gärna se ditt SFI-betyg. Okej, Carl, så det är det som kommer ske här, va? Ja. Och sen, om du ser Olle Stenberg, kan väl be han ringa mig? Varför ska han ringa dig? Varför har du kontakt med honom? Ja, det har väl inte du med att göra. Du kan bara be han ringa mig, Rusta. Men alltså, du menar att du har kontakt med honom? Privat? Var snäll och bara be han ringa mig. Ställ inte så mycket frågor nu, Carl. Du vet det du behöver. Jag ska nu fråga Ulla varför han ska ringa dig. Okay. Men det tar jag med Ulla sen. Just det. Absolut, jag ska hälsa honom. Ja, bra. Uppskattar det. Bra, han är er studerande. Du kan återgå till det där. Jag vill se förhörsprotokollet under ärende 429. Så snart det är tillgängligt. Okej. Bra. Jajamän. Han är fri att gå från vårt ärende i alla fall. Så ni gör det ni ska. Ja, absolut. Det är bara jag kvar.